Kom igen Sebastian. Kom igen nu Sebastian. Kom igen. Kom igen. Nu är den din. Kom igen nu, kom igen. Kom igen nu. Kom igen, kom igen. Härligt. Kom igen, kom igen. Kom igen. Härligt. Klipp också nu för helvete. Annars räknas det inte. Härligt. Fuck, vad soft. Omlimit! Yeah, well, it used to be trad, and then you need to top out. Härligt! Ja, oh, super! Har du någon kommentar då? Jag var lite små creepy i början, men de där kilen, det var skönt man fick i andra kilen. Och då var det bara en fråga att go, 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 så... Härligt jobbat! Super, tack!